Lotte Rosengren Edgren, du jobbar på Svensk Kollektivtrafik. Hur tänker du och ni kring det här med trygghet? Vi tycker att det är jätteviktigt. Därför så vill vi gärna samarbeta med Stiftelsen Tryggare Sverige för att hitta en definition av trygghet. Försöka hitta ett sätt att operationalisera eller mäta att vi gör rätt aktiviteter. Ni har ju ett fördubblingsmål. Vad innebär det här fördubblingsmålet? Jo, det innebär egentligen två saker. Först så vill vi öka resandet som sådant med kollektivtrafik. Och då menar vi inte på bekostnad av cykel och gång, utan att man minskar resandet med bilburen trafik eller motoriserad trafik. Men vi vill också fördubbla marknadsandelen lite på sikt av resande med kollektivtrafik. Och hur kommer trygghet in i det perspektivet? Alltså, trygghet är ju en sån viktig del av resandet. Känner man sig inte trygg så reser man inte med kollektivtrafik. Och vi har ju siffror på från Brottsförebyggande rådet som säger att det är nästan, jag ska inte slänga mig med exakta siffror, men drygt 10% av Sveriges befolkning som undviker att åka med kollektiva färdmedel på grund av att man är otrygg. Och vad kan man göra för att öka tryggheten i kollektivtrafiken? Alltså, man kan göra säkert en mängd små insatser, men jag tror den viktiga saken är att vi samlas kring de här viktiga frågorna, att vi hittar gemensamma begrepp och gemensamma aktiviteter som hela resekedjan eller hela resan som vi kallar det för är involverad. Där de aktörer som finns med också kan vara med och bidra. Tack.